남이 우네 또 최신 분에 가시게 눈에 잘돼 샵상무허 예스여해 눈에 잘돼 또 최신 분에 쓰여해 메세 샵허 예만해 쓰여해야 얘도 최신에 Fan, det behövs ett till par mans ögon där. Och vad är det som händer då? Vi har kommit 100 meter. Nej, 500 meter. Mange bootfittar. Mange bootfittar vindrutet. Okay. Mm. Tre mot en vindrutet. Ja, men det är bra. Snart är vi på väg. Mm. Här på 89. Fan, vad på 113. På rull igen. Vi rullar. Crispy munchies. Det är inte sån arbetsresa. Skål. Här är det på gav. Det är god va? God. 5 av 7,5. Stöcklig. Stöcklig. Ja. Det är vid selen. Selen. Nu är vi framme i Sälen. Taggar in för morgondagen. Hur är resan då? Ja, den var lång. Var det bra kombi? Det är glivvagn. Vad ska jag montera? Men... Det är en cool sak. Det ser ju jätteroligt ut. Det är inte så att hjälmen liksom åker ner. Nej, det känns rätt kul. God morgon, Max. God morning, Max. Big Mac is up. Open week. Alla har en ägg va? Då kör vi en äggknäckningsturnering. Vad är det då? Men bara såhär, man boppar mot varandra och ser vem som spricker. Inte på andra sidan. Är du taggad? Taggad. Taggad till 1000. Är du taggad, John? Jajamensan, nu kör vi. Så jävla katt. Ja, första dagen på skidtestet här i Sälen. Riktigt nice att peppa ett gäng. Det är första skiddagen från festet där. Så att, nu ska vi ut och testa årets nyhet. Det här kan inte bli bättre. Lite kyligt just nu, men vi får komma igång med åkning istället. Nice, kulstenarna. Ja, det tycker jag. Positiva överraskningar. Yes, vi har en Max Palm som har frågat om den här är okej. Okay. Jag vill ha en skida för allt, så tycker jag att det är en skida man kan kolla på. Vad är det? Åker bra. Vad är det? Glühwein. Det är glögg. Glögg. Ja, det är hem. Det är bra. Fan, det där var ju svinbra. Är det bra eller? Var det många som skrev det? Det är jättebra. Mm. En rolig skidare vill berätta om. Nix. inte nu. Head Oblivion. Ja, får vi höra om Head Oblivion? De här två har ju hittat på en jävla Big Mac-namn. Vilka är den bästa mina av dem? Vilken kategori, eller bara Spanien, vilken rent spontant. Ja, du köpte en av dem. Vilken vecket är liksom mest känslor. Sen behöver du inte säga liksom, men hur var den mot Rusty 9 utan... En skida, du måste åka tills idag. Ja, jag ska bara kolla min anteckning av vad jag kört på. De här var inte lika bra med Pellan, de här var inga bra. Var de inte bra, nej? De var lite för plastiga. Ja, lite för plastiga. Det är också riktigt, det kan vi ta nästa va? Det är de bästa. Serpon tyckte jag var ganska bra.
Fast den var jävligt kort för mig. Men jag tyckte den gick på bra. Bra sväng igen. Tyckte jag. Black Rose. Ja, John är det först. Helt påsen. Headcore under 5. De var fett nice. Ska jag säga hur de är? Nej men den är ganska styv och så här, den känns ganska så directional. Man har mycket förtroende för den. Men så fort du, eftersom den är lätt och så fort du börjar hoppa lite eller lägga den på sladd så ja, den gör vad man vill och den täcker allt jag behöver i min skidåkning. Jag tar den nordiska Multigara. Vad heter det? Multigara DC. Doberman Multigara. Ja, den var fan bra. Det var första gången jag åkte på den. Den väljer jag. Eller Sender Free. Sender Free 110 var bra också. Nej, jag har ju sagt min. Vilken var det då? Det är min favor. En all-round skid alltså. Du kan allt. Du kan åka kortsväng. Långsväng. Du kan åka i parken med den. Supermjuk. Jag brukar inte gilla mjuka skidor. Bred 102. Midja. Jag visste inte att jag var en jibber. Ja, kommer bli det imorgon. Nordica Steadfast hette den där. 85. Den var förvånansvärt bra. Mm. Den var riktigt bra fast. Bra. Det är en då, kameramannen. Ja, det är cool. Jag tror att QST är blankt. Bra stabila i pisten tycker jag. Brett på den där. 116. Ja. Brett! Brett. Men jag tycker det går svinbra i pisten också. Ja, funkar bra. Absolut. Fartstabila. Eller då, vad du? Jag har åkt nya Raster 9. De är omgjorda till år med annan metall. Istället för metallen i mitten så ligger metallen i sidorna. Så de ska vara lite mer responsiva, lite roligare och lite lättare faktiskt. Bra. Det är väl en omtyckt skida och sånt som passar många. Ja, jag fick ett par spår och fem head. Roliga. De är enkla att ha att göra med. Kul på pisten. Nice svängar. Jag åkte ju på dem där förut. Ja, vad tycker du om dem? Serpo. Vi switchar då. Lite bränd, vi switchar. Ja. Ja, det är en lite styvare skida också med samma metallstruktur som Rustler där på sidan. Ja. Kvicka tycker jag. Hyfsat hotabila. Ja. Man kan absolut stå på med dem. Jag körde på den där, Mindbender 9 TI. Den är väldigt skön och mjuk här fram. Det är lätt svängd och lätt tåg. Men ändå att det är ändå swishen under foten som är ganska stabilt. Men ändå inte så här seg och tråkiga. Rolig skida. Ja, jag kör på Rossignol Sender Free. Jag trodde det ser ut som värsta BC backcountry jib-skidan liksom. Men jag blev väldigt förvånad över att de var roliga på kant också. Ganska stabila. Men man känner ju att de vill ut och leka i snön. Cool. Nice. Vi kör kort. Mm. Så det du kommer göra är att först bara göra snabbt sensivitet. Då visar du din pil och en riktning. Och det här är 0,7. Då drar kortband eller skit man går i den här personen. Den 0,4 meter ner. Precis. Ja. Och slagningen kan du då bara gräva mycket långt ner så att
sondspetsen. Det är den jag vill gräva fram. Ja, det är så. Det är så. Träff. Ja, bra träff. Behåll sonden kvar. Det här handlar det om. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi åka hem. Lite mer. Nu är vi klara här. Tack för så här. Vad fan. Matilda är med kom. Nu är vi klara med alla min kursen. Så nu drar vi hem mot Stockholm. Tack för sälen. Bastu i bilen. Hur känns det att du ska sitta mitten? Jag ska inte sitta mitten. Jag ska sitta ytterst mitten. Med skitmycket benutrymme. Alltså coola tiden får ju sitta i mitten nu. Och så får ni hoppa på. Nej. Jag satt så här förra gången. Ja. För att det sitter två grabbar så här bredvid. Det är det som har varit roligt. Va? Det är det som har varit roligt. För vad? För AG. Det är ju, vad heter han? Glasskydd. Ryggskydd på mig. Men jag kan lösa det i bilen. Jag får sitta med ryggskyddet. Ska vi dra nu eller? Ja. Oh. Grabbarna är lite kalla här. Åh, mysigt. Mange, avslut. Avslut? Ja. Vi är nöjda med helgen och ett covidfall, det är carvingkast. Fem krascher av John. Ja, det var ju kul. Jag testade, vad tror ni, hur många skidor vi testade? Typ 100 par. Ja. Jag skulle tro det. Fuck, ni hänger med på vår lilla resa. Vad tycker ni om cykling? Magi på skidor. Det ser ut som en klädhängare.